Som jag nämnde i gårdagens video så är jag sjuk, men jag ville filma mina unboxing-videos ändå för Glossybox och Lip Factory Ink. Och Lip Factory Ink såg ni igår, så nu ska jag även öppna Glossyboxen så får vi se vad som finns i den. Man har fått veta sen innan, eller i alla fall om man typ får nyhetsbrev och så. Jag brukar kolla på de här sneak peeksen som kommer ut. Och då har man fått veta dels att man skulle få en tandborste. Vilket låter lite konstigt, men jag blev ändå lite nyfiken på det. Och sen skulle man även få någon kokosdoft från Panos Emporio. Och jag hatar kokos, så jag kan väl inte säga att jag är sådär jätteexalterad över boxen nu i förhand. Men vi får se vad de andra produkterna är, det kanske blir bra ändå. Tidningen ser väldigt somrig ut. Boxen ser ut som vanligt, nästa box vet jag dock skulle vara specialdesignad, så det är ju roligt. Och när jag öppnar så ser jag det här. Och till att börja med så har jag ju fått då en till sån här från Panos Emporio. Och jag trodde först att jag hade fått samma doft som jag fick förra gången, men det är bara samma förpackning. Så förra gången fick vi ju Gold Flower och nu har vi då fått Coco Sun, och det här är ju då deras deospray om jag inte sa det. Och som sagt, jag hatar kokosdoft, men jag ska nog ge den här till min kompis, för jag vet att hon gillar kokos, så yes. Och den är då för övrigt värd, ja, det står att det är full storlek, 50 ml, och den är värd 149 kronor. Sen om vi då tar en kik på den här tandborsten, så är det här en bambutandborste. Och det är en miljövänlig tandborste med ett naturligt och nedbrytbart bambuhandtag. För varje såld Humble Brush skänks motsvarigheten av en tandborste för att bidra till bättre munhygien. Ja, jag vet inte. I alla fall är det en originalprodukt och den är värd 34 kronor. Och det var just att den här liksom är miljövänlig och lite så här eko så som gjorde mig nyfiken. Och sen så är det faktiskt dags för mig att byta tandborste ändå. Så det kanske inte är världens roligaste produkt att få i Glossyboxen, men jag är ändå lite nyfiken måste jag säga, så jag tycker att det ska bli kul att testa, men jag förstår ju ändå om andra kanske inte blir så nöjda med den här. I alla fall så ser den ut, måste jag ändå säga att den är ganska skön att hålla i, så lila tandborst, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men som sagt, jag tycker ändå det ska bli lite kul att testa den här, även om det är lite udda, men ja. Sen har vi fått något från Mood. Och det här är då Be Your Mood Color Boost. Och det är en pigmenterad hårinpackning som fräschar upp din hårfärg. Du får två färger, använd den som passar dig bäst själv och ge bort den andra till en vän. Och den här måste jag säga att jag är riktigt exalterad över. Jag har fått en i färgen Chocolate Brown som nog kommer passa mig bra, som är brunett. Och en i Silver Blond, så den får jag ge till någon kompis som är blondin. Men som sagt, jag är faktiskt riktigt taggad på den här. Jag tror att den kan vara perfekt typ när man kanske börjar få lite utväxt och använda, så kanske man inte måste färga direkt. Och jag har läst om den här och sådär, så jag, den här tycker jag faktiskt är skitkul att få. Originalprodukten kostar 59 kronor och är på 200 ml. Så om den här funkar bra så är det faktiskt väldigt billigt, så i så fall kommer jag nog definitivt kolla in den. Vi har fått den på 50 ml. Sen så har vi fått solskydd från Hawaiian Tropic. Heter de Hawaiian Tropic? Det kanske de gör. Ja, jag fick nog för mig att de hette Tropical, men skitsamma. Det är deras Silk Hydration Lotion med SPF 15, och det står solskydd och hudvård i ett, innehåller vårdande och återfuktande silkesproteiner med skyddande solfaktor 15, lätt och silkesled formula som absorberas snabbt och håller huden mjuk i upp till 12 timmar. Originalprodukten kostar 119 kronor och är på 180 ml och vi har fått 59 ml. Verkar som den luktar som
Hawaiian Tropics andra produkter lite så kokosaktigt, vilket jag inte är överförtjust i, men jag tycker om deras solskydd annars. Dock så tycker jag att 15 är lite mesigt, men det är också, jag bränner mig otroligt lätt. Så jag använder alltid minst 30, men helst 50. Jag kommer nog ändå använda upp den här, för jag och min kompis har köpt så här badkort, så vi kommer nog hänga ganska mycket vid badet i sommar och sola och bada, och då kanske den här kan vara bra att ha och smörja typ efter baden. Så typ att jag smörjer på med högre när jag åker dit, och sen bättrar jag på ganska ofta med den här, och den är ju en bra så handväskstorlek eller vad man ska säga, så jag kommer nog ändå använda den, men jag hade ändå önskat att vi hade fått det i högre SPF. Sist men inte minst så ser det ut att vara typ något läppglans eller något från ett märke som heter, ja, märket heter tydligen Flormar, fast jag hittar inte märket någonstans på den här, men själva produkten heter Long Wearing Lip Gloss. Och min färg heter bara L401, och det står högpigmenterat läppglans som sitter extra länge på läpparna med mjuk och skön konsistens som inte klibbar, en av Flormars bästsäljande produkter. Originalprodukten är på 4,5 ml, vilket även det här är, och kostar 79 kr. Se om jag kan öppna, eller vänta, här står färgen Soft Pink, L401 Soft Pink. Ska vi se hur pigmenterat det är. Okej, det där vet jag inte om jag skulle kalla högpigmenterat. När det stod där så tänkte jag att det kanske skulle vara typ som Rimmel Apocalypse eller något. Men det är ju ganska pigmenterat i alla fall. Och färgen ser jättefin ut. Och det känns inte jätteklibbigt, tror jag inte. Möjligtvis lite klibbigt, men helt okej. Så den ska jag definitivt testa. Och det var då det som jag fick i min box. Jag måste säga att det ändå inte blev en så stor miss som jag trodde att det skulle bli. Jag kommer faktiskt använda allting förutom den här kokossprayen från Panos Emporio. Men annars så tycker jag det, speciellt exalterad är jag över den här. Den ska bli jättekul att testa verkligen. Så yes, det var alltså det som jag fick i min box. Temat för månadens box var förresten Summer Essentials. Och ja, tycker väl att det passar helt okej på de produkterna vi har fått. Det var i alla fall vad jag fick i min box. Berätta jättegärna vad ni fick i era boxar och om ni är nöjda, missnöjda och så vidare. Så ja, ha det så jättebra, och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!